Nu då? Nu är vi inne på Skara. Nej, det är inte. Omtag. Nu, idag är vi inne på Sunne vattenland. Och Sunne. Sunne sommarland. Sommarland heter det. Ja, vi ska njuta av värmen. Det är inte kallt. Definitivt 30 grader. Och nu ska vi testa på något som heter Wipeout. Det blir kul. Nu kör vi. Snabba steg. Ja då. Släng igen bara. Lim på fötterna eller?